God morgon på er och välkommen till en ny vlogg. Idag är det söndag den 3 januari. Klockan är 20:11. Och alltså jag får ont i huvudet när jag sover för länge. Men det är ju min lediga helg så jag ville sova länge. Men jag fick ju på ont i huvudet av det så det var inte så bra. Ni verkar tycka om min förra vlogg. När jag liksom bara är hemma, inte gör något så här speciellt så, en vardaglig vlogg. Så då tänkte jag att ni kunde hänga med idag också. För att planen idag det är att jag ska städa lägenheten. Och då tänkte jag att kan inte det vara typ en rolig grej att ni får hänga med på det. Men det jag ska börja med att göra är att jag ska gå till mataffären. Och jag ska köpa lite frukost. Jag kommer inte ens ihåg vad jag hade på listan. Jag ville ha Coca-Cola. Jag var sugen på det igår. Jag ska säga er, alltså katterna. Alltså de har hållit på. Alltså det låter som att det varit ett krig här inne i typ en timme. Så de har hållit på. De har sprungit runt och de har hoppat på mig. Det är skönt att de kan aktivera varandra. Men problemet är att de börjar hoppa på mig. Alltså jag har inte visat så mycket av sovrummet. Men det beror ju verkligen på att jag... Eller alltså vi har inte gjort så mycket här. Och det är fult här inne liksom. Så att, alltså det enda fina är ju liksom vår sänggavel och våra lampor liksom. Carl han har en klädstång här. Men vi tänker ta bort den. För att nyttja det fönstret på dagtid. För då kan man dra upp allting så det blir ännu ljusare. För det blir lite mörkare här inne än i de andra rummen. Och sen får jag se, jag funderar på om man ska typ sätta upp en bild typ så här bakom lamporna. Jag har sett att många gör det men jag vet inte om det är fint. Ja, nej alltså det står två säckar där som jag måste göra mig av med på något sätt. Eller sätta in i något skåp. Ja, nej, det är inte så fint. Det är helt enkelt inte så fint här inne. Det här. Alltså här faktiskt en fun fact. Den här fick jag när jag var 4 år. Ja, ni märker ju. This is what I'm dealing with. Jag fick den här när jag var 4 år. Det är den enda gosedjuret som jag har sparat. Från min barndom. För jag fick den när vi var i Holland. Jag vet inte om det var första gången jag kanske var i Holland. För då var vi och hälsade på en av mina mostrar. Och då fick jag den. För hon hade massa fina gosedjur. Ja, så den har alltid varit så här min favorit. Welcome to a new day. Alltså så här, hade inte jag dragit upp kameran så hade jag verkligen legat i sängen hela dagen. Och det vill jag inte ska ske. Så då tänkte jag, men om jag filmar då vet jag att jag kommer göra någonting bra. Och då kommer vi ju städa idag. Så det blir ju jättebra faktiskt. Eller hur pojkar? Alfons. Håller ni på att busa massa? Busa din massor. Klockan är då 20:11. Jag ska kila ner till affären. Så jag får handla det jag ska handla. Jag kommer inte ihåg. Jag skrev en lista igår på mobilen. Jag ska se om Lisa klockan 1 på natten var medveten om vad hon skulle ha och inte. Jag skrev ner Karins lasagne, Coca-Cola, färskt bröd och bullar. Ja, det är bra. Och mjölk ska jag ha. Jag har ju redan mat i hemma i och med att vi har HelloFresh liksom. Så ja, jag behöver inte köpa så mycket. Pojkar! Oj! Varför säger du så? Är du hungrig kanske? Det här är verkligen ett matvrak. Alltså han äter typ 10 gånger om dagen. Alltså, ska vi fylla på mat, Kasper menar jag. Oj då, så jag fel namn. Jag löser det pojkar. Alltså jag förstår inte hur de kan dricka så mycket. För alltså den här, jag fyllde på den. Alltså ser ni hur lite vatten är kvar? Jag fyllde på den, alltså precis innan jag gick och la mig. Hur kan de dricka så mycket? Sådär. Ah, det är sånt. Ska vi köra en liten hal? Så. Ja, som jag sa förut, vi har ju Hello Fresh för måltider, så jag behövde inte köpa så mycket, jag har jättemycket rester och så. Så jag behövde inte köpa så mycket matgrejer. Men, jag köpte 2 munkar, jag har en dille på, alltså vad säger man? Bullar och såna grejer just nu, jag vet inte varför, det är gott. Och sen så köpte jag det här brödet, det är dunder. Så det hade jag tänkt att äta till frukost. Det här, helt nyfärskt. Åh, det är så gott. Och så får man massa lättsaltat smör på. Mm, vad gott. Så kan jag göra en iskaffe till det. För det har jag längtat efter för att mjölken har slut. Power King, det är inget att
supporta på det sättet, men faktumet är att jag köpte det. Och som ni såg i förra vloggen så provade jag ju Actimel. Jättegott var det. Och ja, jag har ont i magen precis i denna stund, så jag kan ta en sån till frukost också. Nu tog jag en annan smak med olika bär. Jag vet inte vad det är faktiskt. Svart vinbär. Jag har bara en kvar av de andra, så då köpte jag nytt. Sen, den enda matgrejen jag köpte, det var Karins lasagne. Jag är jättesent ute på den, men jag började gilla det för bara typ några månader sedan. Och sen den efterlängtade kolan, alltså som jag längtat. Och mjölk. Så det var min haul. Härligt. Det var det. Jag, alltså samtidigt som jag mådde skit om de tiderna, så saknade jag de tiderna. För att samtidigt så, liksom, så hade jag ett dygn där jag sov hela dagen och var vaken hela natten. Alltså det var inget problem för mig att göra något vloggar. För jag var ändå vaken. Men nu så har jag faktiskt ett normalt dygn. Men månaden innan jag inser att det faktiskt är 2021. Första är det jag på mig som I love it. Som jag tänker att det här ska bli. Okej, jag har ätit och tänker att vi ska börja och plocka ordning lite granna. Så jag tänker att jag ska börja i köket, för ja, här är jag kvar lite sen jag gjorde mat igår och lite sånt där. Nu har jag gjort rent här i köket. Vi kanske ska ta tag i matbordet, för jag har fortfarande inte tagit bort min dator. Så jag tänker att vi plockar ner den och gör klart här liksom i köksdelen. Sen kan vi ge oss på typ badrummet. Eller något. Alltså jag har faktiskt inget problem med att städa toaletter. Stolt. I'm such a grown up. Alltså jag unnar mig såna här dagar ibland. Jag tycker typ att det är riktigt härligt. Det var nu för typ, jag vet inte om det var 2 veckor sedan, och jag storstädade hela lägenheten när Carl var borta och jobbade. Man typ gick in i trans nästan och bara gjorde saker, och det var så skönt bara greja och fixa och dona och skura och dammsuga och whatever liksom. För den här låg här. Jag köpte mig nämligen en julklapp. Det är en vintage väska. För att jag, alltså sen jag hittade vintage, alltså jag älskar det. Jag tyckte det var så roligt att gå på loppis innan pandemin. Jag har inte kunnat göra det nu, men jag har handlat lite på nätet som är vintage. Så jag har ju köpt så här ljusstakar och ja, alltså saker till hemmet. Väskor har jag köpt och liksom kläd items. Jag hittade typ en Hugo Boss skjorta en gång på second handen och såna här saker. När jag hittade vintage väskor och så här, så insåg jag verkligen att ja, men då kan jag ju liksom unna mig en fin märkesväska, men inte att betala nypris för den. Och det gjorde ju det väldigt roligt liksom. Det är den här. Alltså visst skriker den Lisa. Den här hittade jag på nätet på en som hade en vintage affär. Står Prada. Alltså den, ja, den skriker verkligen mig. Perfekt storlek och liksom bara rimlig. Och den är ju givetvis äkta då. Jag har ju äkthetsbevis. Så de här går ju typ på 8000 vintage i västvärlden. Och jag hittade den här för typ en tredjedel eller hälften, jag kommer inte ihåg, av priset. För tänk, nu kan den här leva vidare hos mig. För att någon annan inte vill ha den. Och tänk om jag typ får en dotter när jag blir äldre. Kan hon ärva den här av mig? Och så kan den leva vidare på det sättet. Det är väldigt roligt. Nu ska vi fortsätta. Där
jag fixat klart här. Stolarna står onödigt långt in, men det var för att Kasper har en tendens att alltid hoppa upp på bordet när man äter. Han har inte fattat den grejen, att han inte får det än. Så då har jag så här dratt in stolarna, jättekonstigt. Men nu är det fixat. Jag tänker att jag ska, eftersom att jag nu är i fasen att plocka undan, för jag brukar alltid plocka undan, sen torkar jag av ytor för att sopa ner allt på golvet för att sen dammsuga helt enkelt. Så jag tänker att jag ska plocka undan på soffbordet. För där står lite grejer. Någon har hjälpt mig med min båtbeställning. That's so sweet. Soffbordet var det. Ska vi dra igång en podd eller? För att alltså, det blir lite så här ett störningsmoment att ha en videogång. För då vill jag samtidigt kolla och då så här fastnar jag med att bara stå och kolla på det istället. Så vi ska kolla, jag älskar ju podcasts. Så jag ska se om det finns något nytt. Nej, det är inget. Alltså, vart är alla? Jag vill ha poddar. Okej, jag ska kolla ifall spöktimmen har någonting. Ursäkt. Dödliga lekar. Okej. Okay. Jag blir rädd. Alltså, jag har förväntat att sova ju själv. Ja. Let's do this. Här borta så har vi vårt städskåp. Ja, ser ut så här. Och jag ska visa er. Här så har vi massa sån här olika, ja, sån här handdukar, vad säger man? Butsdukar och sånt här. Och då är det så nice att bara ta en, använda och sen slänga i tvätten. Så rullar man ihop den och sätter den här igen. Kanske inte alls är något nytt men för andra, men I like it. Så nu ska jag ta en sån och använda för, åh just det, jag ska ju tvätta också. Det kan jag dra igång sen när jag kommer till badrummet. Då ska jag använda den här nu för att damma av bordet. Welcome to the bathroom, my friends. den här bänken, den gjorde jag rent för några dagar sedan. Så jag ska bara damma av lite. Jag har liksom skurat den. Så att den är väldigt fräsch. Men jag tänker att jag ska dra igång en tvätt. Alltså Carl är så rolig för att han fick ju så här ansvaret häromdagen att... Oj vad kameran är sned. Han fick ansvaret häromdagen att byta sängkläder medan jag gjorde något annat. Jag vet inte vad jag gjorde. Och han är så rolig för att han tänker liksom inte så här, ja men vi tar blått så här för täcket och för kuddarna matcha liksom. Nej, han tog ju två helt olika grejer. Jag bara, hur lyckas du? Bra att du gör det, men hur lyckas du? Åh, min fina pojke. Ja. Ja. Är ni en fin pojke? Och skönt att ha en tvättmaskin och torktumlare i lägenheten. Det var så jobbigt att ha tvättstuga. Alltså jag har en skräckhistoria från det. Det var en gång, då var Carl iväg och jobbade. Som man brukar liksom i flera dagar. Och jag skulle tvätta en dag. Det är två tvättmaskiner. Nej men egentligen hoppar han in i torktumlaren. då hade jag liksom tvättat två maskiner. Och jag skulle liksom lägga in allting i torktumlare och torkskåp. Vet ni vad som händer? Jo. De funkar inte. Alltså varken torktumlan eller torkskåpet. Och de har ju ett sån här lapp där som står så här, ja men vilket nummer som man ska ringa. Men då var det någonting med att jag inte fick ringa. För att det var typ, jo men det kanske var så att det var en helg eller en röd dag eller någonting. För det stod då att jag inte fick ringa för att det här inte ansågs akut. Så då stod jag där med liksom hur mycket, alltså blöt tvätt som helst och bara, vad sjutton ska jag göra nu? Så var det nog, för Carl skulle komma hem efter att ha jobbat klart ett pass senare den dagen. Men då hade min tvätttid redan varit över liksom. Så det var lite så här, hur ska jag göra med tvätten nu då? Men då i alla fall när han kom så åkte vi till hans föräldrar och så fick vi hänga upp allt där. Det blir så varmt alltså när man städar, det är helt sjukt. Alltså, nej det luktar inte gott här alltså. Tur att jag är hemma själv med katterna. Ni luktar faktiskt också lite ibland, så don't come at me. Jag städar bort er bajs varje dag.
Ni har inget att klaga på. Det är massa från tvättmaskinen. Men det jag ska göra nu är att jag ska tvätta spegeln, tvätta av handfatet. Alltså det är någonting med handfat som inte jag insåg innan jag flyttade hemifrån. Det blev skitigt så snabbt. Alltså så snabbt. Men det är så satisfying när man har ett helt rent handfat igen. Alltså uff, det är sådana saker man uppskattar när man blir äldre. Förresten, vi har köpt en ny badrumsmatta för vi hade en liten rund innan. Oj, nu låter det jättemycket. Alfons älskar att ligga på badrumsmattan. Så när man duschar ligger han på den, står jag och grejar här så är han liksom... Ja, han ligger vid mina fötter på mattan. Men Kasper vill ju också göra det. Och när man har duschat då så får inte jag ens plats. Så behöver jag stå på det kalla golvet medan han får ligga på mattan. Så vi köpte en ny matta. Den andra var också väldigt äcklig. Men det är den här. Jättemysig, den hittade jag på Rusta. Så det här får alla plats nu. Och den matchar i mina tvål och handkräm. So nice. Nu är det klart här för tillfället. Jag ska ju dammsuga och sånt sen också. Men jag ska gå till sovrummet och se ifall det är lite tvätt och sånt. För jag är ju... Jag har ju en tendens att... eller jag kan faktiskt strö upp gardinerna. Jag har ju en tendens att typ slänga strumpor och scrunchies på golvet. Alltså det står ju massa skit i fönstren och sånt. Jag måste liksom samla på mig inspiration innan jag gör någonting här, känner jag. Jag hittar då min sån kläder på hans sida också. Det är inte bara jag som slänger på golvet. Jag ska ta och rengöra det. Med så här fönsterputs. Det tycker jag funkar. Jag vet inte om man får använda något annat. Window and glass, det låter ju bra. Liksom. Vi hade ju ett marmorbord tidigare. Jag tyckte inte man såg så mycket när det var skitigt. Men alltså här ser man verkligen typ, om man typ ställt ett glas på så blir det ju en liten ring. Och sådär. Så därför har vi ju glasunderlägg liksom. Vi har en bänk i hallen. Som man kan förvara skor på och sitta på helt enkelt när man ska sätta på sig skorna. Och Alfons älskar verkligen att ligga på den. Alltså verkligen älskar. Det är den här, den köpte vi på Jysk. Och den är jättebra, men problemet är att, alltså jag vet inte om ni ser, men han fäller ju pälsspåren. Det fastnar ju, ni ser ju. Så att den här får man ju emellanåt rolla av helt enkelt. Så jag ska ta och göra det nu. Alltså ni ser ju skillnaden. Ja. Är det också en sån som fäller? Nej, du fäller faktiskt inte så mycket. Jag tänker nu att jag ska ta och dammsuga i den delen som jag har varit i nu. Jag ska dammsuga i badrummet och köket, hall och vardagsrum. Paus. Vad gör ni? Nu är de igång. Alltså de är ju så söta. Alltså jag tycker verkligen att i sovrummet, alltså det känns som att det inte går att få det rent. Alltså det är alltid så himla dammigt. Och liksom vi dammsuger ju och vi byter sängkläder, men det är så himla dammigt hela tiden. Jag blir typ irriterad. Nej men alltså, det var samma sak i förra lägenheten. Vi städar ju liksom. Men det blir bara så himla dammigt. Jag vet inte om att det är typ har att göra med att det är så mycket typ textil i ett sovrum. Alltså så här att det drar åt sig. Jag vet inte, jag kan inte sånt. Men jag tycker det är så underligt liksom. Ja, sitta bra. Kasper! Ja, vad fin du är!
Alltså de är ju för roliga. Nu är det brottningsmatch. Vi ska ta tag i mitt skrivbord. Men jag har liksom min sminkstation här. För jag har ju liksom inte alltså någon smink, något sminkbord eller någonting. Så att jag har en liten kartonglåda där jag har det jag använder för tillfället. Så har jag min spegel så att det kommer ju få stå här. Oh! Perfekt. Skurat bord och jag har tvättat speglar och jag... Nu är klockan 4 och jag har pratat med Karl en stund och sen så har jag ätit och tagit lite lugnt. Nu är tvätten klar. Det är så svårt att veta ibland, så här, är det torrt eller är det bara varmt? Nej, det känns torrt. Eller varmt menar jag. Nej, blött! Oh. Vi kör lite till då. Nu har jag lagt på den här masken. Ja, det kommer göra så ont att dra av sen, men det är bra. Då får man bort död hud. Nu piper det där borta och min mask, den är också torr nu. Okej. Jag tänkte ta och avsluta den här videon nu. Men tusen tack för att ni hängde med mig. Och jag hoppas verkligen att ni tyckte att det var mysigt också. Att se mig städa. Ta er till gärna och gilla och kommentera vad ni tyckte. Om ni vill att jag ska göra fler sådana här videos. För städa kommer jag behöva göra framöver också. Det är inte bara idag nämligen. Och glöm inte att prenumerera om ni inte har gjort det. Så ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Ja, så får ni ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hejdå!